Hej på er! Hjärtligt välkomna! Jag tänkte att ni skulle ta och kika på hur vi kan hantera user interface-sakerna som finns i Unity. Det finns ju massvis med olika user interface saker. Vi har exempelvis buttons och så bilder och sånt där. Jag tänkte vi skulle ta och kika på lite grann de vanligaste här idag. Så mycket user interface blir det här. Vi kommer att börja med att sätta skärmen på ett rätt sätt eller rättare sagt hur vi ser saker och ting. Ni har säkert märkt att när ni eh, när ni skriver någonting i ett textelement exempelvis så blir det ett typsnitt storlek och sen när ni tittar på det där så är texten alldeles för liten. Det finns ett litet lätt knep för det där. Det ska vi kika på. Vidare så ska vi ta och eh, dra in lite bilder och eh, göra lite button så vi ska skriva lite kod för att hantera de här knapptryckningarna och sen ska vi ta och animera lite grann också så det blir det blir mycket user interface idag. Jag ser ingen anledning att eh, fortsätta tjata så vi tar väl och sätter igång och studsar in i Unity. Jag har förberett lite grann här. Jag har gjort tre stycken scener. En scen som jag kallar för Menu. En som jag kallar för Level 1 och en som jag kallar för Level 2. Vi ska göra lite kod för att hoppa mellan de här scenerna tänkte jag. Eh, först och främst om vi tittar på Gameview som vi har. så ser vi hur spelplanen ser ut eller hur spelet ser ut. Det enda jag har förberett här är att jag har gjort ett litet plan och sen så har jag placerat kameran rakt ovanför det här planet. Free aspect står det här. Det innebär att om jag ändrar storleken så kommer den här helt enkelt att följa med. Det där är ingen bra grej. Så istället så skulle jag kunna välja en 16.9 upplösning på det här. Då får jag rätt typ, typ av utsnitt hela tiden. Jag brukar trycka på plustecknet här för att lägga till en egen upplösning. Och den upplösningen jag har lagt till är 1920-1080 eftersom det är det som är den vanliga upplösningen som skärmar använder sig av. Så, jag rekommenderar att du trycker på plustecknet och skapar dig en upplösning som är just 1920-1080. På det sättet så vet du att det du ser i din game view är det som faktiskt spelaren kommer att se. Jag ser nu här att mitt plan inte ser helt rätt ut. Jag skulle kunna skala om planet om jag vill det. Eh, skulle kunna skala om den så att, rr, så att det blir 16.9 upplösning på planet. Men istället tar jag och gör att kameran får ändra sig så att jag fyller upp hela ytan med kameran här. Jag vill flytta upp kameran helt enkelt så att jag ser att planet är det vita här och jag vill fylla hela det vita utrymmet med min kamera. Något sånt där ungefär. Nu fyller kameran hela utrymmet här och det verkar vara en bra början. Vi kommer att syssla mycket med user interface saker här idag så jag har förberett lite grann och det jag har förberett är lite bilder som vi kommer att använda oss av. Jag har en bakgrundsbild som vi ska lägga på menyn istället för den här vita. Jag har en button-bakgrund. Jag har en logo och ett par stycken bilder. De här vill jag använda mig av så i Unity har jag förberett och gjort en Images katalog. I den här Images-katalogen tar jag nu och drar in alla mina bilder. Så jag markerar bilderna och drar in i Images-katalogen. Unity får tänka lite grann och nu ligger bilderna där. Men! Det här är inga bilder. Det här är inga riktiga bilder som vi har nu. Än så länge så är det faktiskt bara ren data som ligger här. För att berätta för Unity att det här är bilder som ska användas som just bilder så behöver jag göra en liten grej. Jag markerar den första bilden. Och får upp en liten ruta på lite Inspection om den här prylen. Det jag vill göra är att under Texture Type välja vad det är för någonting. Under Texture Type så ska jag välja Sprite, 2D och User Interface. Det är den typen av bild som det här ska vara. Efter det så får jag välja vad är det för typ av bild. Ja det är en vanlig singelbild. och Längre ner på har vi en apply-knapp. När jag trycker på den apply-knappen så ser vi att våran har fått en liten pil framför sig här. Nu är det här ett user interface objekt. Och det här objektet kan vi använda. Jag vill på alla de andra göra precis samma sak därför att alla de här är Sprites som ska kunna användas i user interface. Så vi går över allihopa och ändrar dem till Sprites som används i user interface. Då markerar helt enkelt bilden eller dataobjektet rättare sagt. Väljer att det är en Sprite och trycker på Apply-knappen. Nu har vi faktiskt kommit så pass långt att vi har en pil framför allihopa och det här är nu inte en bild, det här är nu ett, ett objekt helt enkelt. Jag vill på min canvas-yta här nu som vi ska skapa ha en bildbakgrund så för att göra det där så säger vi Create, User Interface och Image. Jag fick nu ett eventsystem och en canvas. Canvasen har en imagekomponent. Jag döper om den här imagekomponenten till... background exempelvis. Backgrounden har vi här borta och här har vi alla olika delar som ingår i backgrounden. Jag vill använda mig av en bakgrundsbild som ska liksom täcka hela ytan så för att göra det så kan vi trycka på våran rekttransform. Här nere finns det stretch och jag har ju en bild som ska stretcha över hela ytan så av den enkla anledningen tar jag helt sonika och markerar stretch på det där sättet. När vi har markerat det där som en stretch så kommer vi i nästa steg att välja vilken bild är det. Så jag drar min bakgrund till source image. Och det här funkar fint därför att allting är i rätt ordning så att säga. Bakgrundsbilden är satt som stretchad men för att det här verkligen ska fungera så trycker vi in Alt-knappen och markerar våran bild. Så med Alt-knappen intryckt så får jag den där uppsättningen av ikoner vilket betyder att min bild kommer att stretchas ut till hela ytan. Vi ser nu här i våran GameView att det här verkar ha fungerat därför att vi har nu en bakgrundsbild som stretchar ut över hela ytan. Jag kan scrolla ut och se min canvas. Där har vi canvasen. F för att flytta den och här ser vi nu vår canvas som den ser ut. Den innehåller en bild och den bilden täcker hela ytan. Låt oss säga att vi vill ha en logo i det här också. Vi vill ha en logo uppe i hörnet här. På samma sätt. Create. User interface. Och image. Bilden landar här nere. Än så länge passar det bra. Jag vill ha min logo där så jag drar min HV-logo till platsen för source image. Och vi får upp bilden här. Nu är det som så att om vi tittar på bilden så ser vi att storleken på bilden är 279 x 143. För att ytan i canvas ska bli i rätt dimensioner. För om vi tittar på bilden nu så ser vi att den är inte helt i rätt dimensioner. Den här ytan är 100 x 100. Det vill vi inte ha. Vi vill ha den i rätt storlek. Så 279 gånger 143 skulle jag kunna skrivit upp som vid. Eller vi kan trycka på knappen Set native width. Vilket innebär att de siffrorna fylls i i width och height här uppe. Nu är ytan korrekt, det vill säga jag har den storleken på objektet som jag faktiskt hade. Och vi kan väl ta och flytta upp den i hörnet här så för att göra det på ett smidigt sätt. Vi döper om den här först till Logo. Min transform ska utgå ifrån övre högra hörnet. På det här sättet. Vi kan börja med att nolla ut våra värden och se här uppe att vi har en image. Här uppe i hörnet. Och vi flyttar den lite grann på känn så att den kommer in så där. Exakt så där vill jag ha den. Jag kan naturligtvis hålla på och millimeterpassa in det här som jag önskar men nu ser det där ganska bra ut. Jag tycker vi ger oss med det där för att kalla det där för level 1. Nu ska vi fixa i ordning level 2 och level... Förlåt, det där var menu. Nu ska vi fixa i ordning level 1 och level 2. Om vi tittar på level 1 så innehåller den ingenting. Det finns några saker som jag skulle vilja ha ifrån min meny här. Jag vill ju ha min kamera på rätt ställe. Jag vill ha mitt plan, så jag markerar de där två och kopierar de där. Copy. Hoppa till Level 1. Ta bort kameran som fanns där. Och pastar in komponenterna som jag hade. Jättebra. Vi sparar den scenen. Hoppa till Level 2. Ta bort kameran som fanns där. Pastar in kameran och planet som vi hade och sparar det där. Nu har vi gjort en Level 1, Level 2 och en Menu som ser ut på ungefär det sättet som vi hade tänkt. Jag har förberett ett par saker till här. Jag har förberett ett blått material, ett grönt material och ett gult material. Det här tänkte jag vi skulle ta och använda nu för att skapa ett par objekt i Level 1 exempelvis. Och ge dessa objekt lite färg. Jag tar och skapar mig en kub och en svär Bara så att vi ska ha någonting att utgå ifrån. Jag börjar med att nolla ut positioner för dessa element så att vi ser dem i bild. Ställer muspekaren i gamefönstret och trycker på F för att zooma in i den där. Vi ser nu här att vi har en eh, kub. Jag kan väl lägga kuben exempelvis där och svären kan vi lyfta upp och lägga. Jag tittar hur det ser ut lite grann i game-vyn här så att vi ser våra objekt. Det är ju alltid trevligt att se objekten som man har gjort. Ungefär så där. Här har vi oss en kub och en sfär. Jag tar och lägger på lite material på de här så att vi ser. Exempelvis så där. Här har vi våran level 1. Jag sparar den där scenen. Kopierar kuben och sfären. Hoppar till level 2. Och klistrar in de där sakerna så vi får dem även där. Ska vi se här vilken färg hade vi på bakgrunden på level 1. Den var gul. Då tar vi en annan färg på bakgrunden i level 2. Tar exempelvis den gröna som bakgrund. Då byter vi lite färger på de här. Och så kan vi flytta de här lite grann så att vi definitivt ser att det är en annan scen som vi håller på med. Vi lägger den cirka där och så tar vi kuben. Och placerar den där borta. Sparar det där och vi ser nu att vi har en meny som ser ut på det där sättet. Vi har en level 1 som är gulaktig och vi har en level 2 som är grönaktig. Strålande. Från min meny så ska jag ha två knappar. Jag vill kunna hoppa mellan level 1 och level 2 på mina knappar här. För att lyckas med den där uppgiften så vill jag ha två stycken buttons. Så jag säger create, user interface och button. Knappen som vi fick ser vi om vi zoomar ut en aning här. Så att vi kan se våran canvas. Knappen landade här nere och blev lite vit med lite text i. Jag har ju fixat i ordning så att jag har bilder som jag vill använda på de här knapparna så när jag gör en button så får jag dessutom med möjligheten att kunna lägga på en sprite och det vill jag använda under Images så tar jag Level 1 och drar till Sprite-rutan. Jag vill att den här ska vara, för nu ser vi att den verkar vara i lite fel storlek här, så jag trycker på knappen Set Native Image. Var på bilden helt sonika blir i rätt upplösning helt enkelt. Den här bilden, låt oss säga att vi vill utgå ifrån botten nere. Och så kan jag placera den här bilden var jag vill ha den någonstans. Exempelvis eh, cirka så. Låt oss säga att minus 400 och 200 in. Vi vill inte ha någon där. Låt oss säga att det där blir en bra position för vår knapp. Det här är ju en button. Button har en bildobjekt och den har en textkomponent. Jag vill inte ha någon text på den där eftersom det står redan vilken det är så att säga. Jag Kan väl kalla den här knappen för level 1. Och jag vill ha en ny knapp, en level 2 knapp så jag kan antingen ta och under Create-menyn, User interface och skapa mig en ny knapp. Eller den knappen som vi redan har. Jag kan duplicera den knappen. Och Döpa om den här till Level 2 och Level 2 ska ju ha Level 2-bilden. Och eh, den ska finnas ungefär här borta. 403, 403 och och positionen ska vara, om den här också utgår ifrån samma ställe, minus 400 på den där. Och då blir det väl cirka 400 på den där. Så, här har vi två stycken buttons. De här buttons kallar vi för level 1 och level 2. Eh, vi tar och... Eh, Döper om dem till button-level 1 och button-level 2 så att det blir lite mer ordning i den här verkstaden vad det lider. Vi har två knappar, Level1 och Level2. När jag trycker på de här knapparna så vill jag hoppa till en viss level. Och hur gör vi då det? Det där låter skript lång väg. Så. Vi markerar vår canvas. Lägger till en komponent. Vi kan kalla komponenten för Menu Handler. Och Menu Handler är ett nytt skript så vi create and add vårt Menu Handler. Menu Handler landade som vi ser utanför vår asset katalog, Så för att få lite ordning på det här så gör vi en ny katalog som vi kallar för scripts. Och så drar vi in Menuhandler i skriptkatalogen. Dags att kika på det där skriptet. Så ser vi vad skriptet gör också. <sklåder> I vårt skript så ska vi använda user interface-grejer för att hoppa mellan scener. User interface-grejer finns inte som standard så att säga i våran vanliga miljö. För att berätta att vi vill använda oss av user interface-grejer och sin management saker. Så får vi berätta att vi vill använda just de här. Vi får lägga på Using. UnityEngine.ui för att få tillgång till alla saker som har med user interface saker att göra. Eftersom vi vill hoppa mellan scener så behöver vi dessutom importera paketet UnityEngine Scene Management. Sådär, nu har vi gjort en bra början här. Vi sparar det där skriptet. När man trycker på knappen, om vi tittar på Unity, när vi trycker på den här knappen som är en button, då vill jag hoppa till en annan scen. Hur löser vi det där? Någonting med button borde det vara. Vi vill ju skapa någon form av referens till vår knapp. To level 1-knappen och to Level 2-knappen vill vi ha någon form av referens till. Hur fungerar det här med buttons? Om vi markerar buttons, högerklickar och säger Unity Tools Open Documentation for Selection, eller kortomandot ctrl e Så kommer vi till dokumentationen för just button. Här finns alla saker button kan göra. Exempelvis button.onclick. Det låter ju precis som något vi söker. Vad har vi här? Button.onclick. Ja, create UI button, det har vi gjort. Och sedan så ska vi ha i eh, den här klassen public button och våra knappar, det har vi gjort. I startfunktionen vill vi ha uppenbarligen namnet på knappen .onclick.addlistener och namnet på en... Ja, vad är det där? Det där är en funktion. Så, knappens namn, punkt .onclick, .addlistener och namnet på en funktion som hanterar den här knapptryckningen. Tack så hjärtligt, dokumentationen. Det var allt jag behövde veta för att klara av det här. Så, i startfunktionen, när vi trycker på startknappen, så skulle vi ha namnet på knappen, Punkt. On-click. Punkt. Och det vi vill göra är add listener. Inparametern till add listener ska vara namnet på den funktion som vi vill köra. Så exempelvis Go to level 1 är ju bra namn på en funktion. Strålande. Vi gör samma sak för den andra knappen. Vi vill ha en knapp som är Go to level 2, så vi skapar även den där knappen. Någon update vill vi inte använda oss av. Det enda vi vill ha är en funktion som heter Go to level 1, som då hanterar det som ska hända när vi har tryckt på den här knappen. Vi tar väl och skriver den där. Void. Jobbigt att skriva. Jag kopierar namnet. Go to level 1. Vi ska dessutom ha en... Vi kan faktiskt ta och göra den här till en Private därför att den här funktionen ska ju inte behöva vara åtkomlig någon annanstans ifrån. Så, go to level 1. Hur gör vi då det där? Vi vill ju hoppa mellan scener. Jag tar och sparar det där så länge. Det där med scener vet jag ingenting om. Jag tar och markerar texten Scene management. Högerklickar och trycker Open Documentation eller helt sonika markerar det där och på tangentbordet trycker Ctrl-E. Scene management. Här finns allting som har med scene management att göra. För Det är ju precis det jag vill göra. Jag vill hoppa till en annan scen. Jag kikar igenom de här olika sakerna som finns för att Hantera scener och... Eh, vet att det ska finnas en funktion. Ja, jag menar sen. Load scene. Det är precis det vi vill göra. Hur fungerar load scene då? Public Static Void Load Scene. Strålande. Den här kan alltså då ladda en scen. Och det är precis det jag vill använda mig av. SceneManager.LoadScene och namnet på scenen. Det där blir alldeles strålande. Så det där vill jag använda mig av. Så. <coughs> SceneManager.LoadScene. Namnet på den scen som jag vill ladda. Vi får återvända till Unity och se att jag kallade mina scener för Level 1 och Level 2. Vi använder det där. Level 1. För att hoppa till den där scenen. Vi behöver även hoppa till Level 2. Så vi tar väl och smidigast kopierar den här GoTo-funktionen. Och byter ut Level 1 till Level 2. Och sparar det där. Vi återvänder till Unity. Sparar även den där. Vi har nu en meny här med två stycken buttons. Ska vi ta och titta hur det här fungerar? För våra buttons är ju kopplade till eventet att hoppa till en annan scen. Vi playar. Vi ser här att vi har två stycken knappar. Om vi trycker på en knapp så händer ingenting. Felmeddelandet vi får är null Reference Exception. Object Reference is not set to an Instance of an Object. Jag är inte förvånad därför att i vår canvas gjorde vi, om vi tittar på koden, vi gjorde två stycken buttons men vi har inte berättat vad det där är för något. Vi trycker på canvasen och hittar vårt skript här nere. Jag har två stycken buttons och de behöver naturligtvis assignas. Så jag drar knappen till värdet på det där. Nu har vi nog fixat i ordning det där så jag sparar och provar. Jag får ett nytt felmeddelande. Scene level 2 could not be loaded because it has not been added to the build settings. Strålande. Det där är kanske inte strålande när jag tänker efter på det. För att kunna använda det här så behöver vi lägga till alla scener som vi vill använda oss av i våran bild. Under File-menyn finns build settings. Jag kan klicka på knappen Add open scenes för att lägga till menyn i våran scen. Stänger den där, öppnar level 1. Build settings. Add open scenes. Vi ser nu att level 1 och menu är med i våran build settings. Öppnar level 2 och Build Settings. At Open Scenes. Vi ser nu att menyn Level 1 och Level 2 är med i vår scen. Nu kan vi nog spara, återvända till menyn och testköra det där. Om jag nu trycker på Level 1, så hoppar vi mycket riktigt till Level 1. Vi tar då och kör det där igen för att se Level 2. Jajamensan, vi hoppar till level 2. Strålande. Jag har nu gjort möjligheten att kunna hoppa mellan olika scener i det här. Men när jag är i level 1 så vill jag ju såklart kunna hoppa tillbaka. Ta bort det där felmeddelandet också. ändå här. Jag vill kunna hoppa tillbaka. Jag vill göra en knapp här nere som helt sonika hoppar tillbaka mig till menyn för att göra det där så säger vi Create UI Button. Jag har nu gjort en ny knapp och den här knappen kan vi döpa om. Eh, to menu döper vi den där knappen till. Jag vill använda mig av bakgrundsbild på den här knappen. Jag har en button background som jag drar in till min sprite. Så där ser den ut nu. Strålande. Men jag säger Set native size på den där för att få upp knappen. Den ser väldigt stor ut i gamefönstret men i eh, vår canvas så blir den någorlunda bättre. Nej du, den där var en jädra stor bild. Det vill vi inte ha. Vi vill ha den där betydligt mindre. Eh, vi skalar ner den där till 200 gånger 100. Det är lite litet. Vi tar 300 gånger 100. Ja, det där får bli bra. Vi vill lägga den knappen där nere. Så jag trycker på knappen för där nere. Nollar ut värdena till att börja med. Nu har vi knappen där nere. Jag vill flytta upp den och in den lite grann. Exempelvis 20 pixlar in och upp så den landar där nere. Jag vill ha en text på den här knappen och texten kan ju vara Menu exempelvis. Jag skulle naturligtvis kunna byta typsnitt. Istället tar vi och sätter om storlek på det där typsnittet. Menu. Det där blev ju halvsnyggt om jag får säga det själv. men Där har vi i alla fall en button. Vi har en vatten och vi har en text och det jag vill ha nu är ett litet skript som skickar tillbaka mig till menyn. Så vi gör ett skript. Vi kallar den för exempelvis Level Handler. Level Handler-skriptet landade troligen utanför så vi flyttar in skriptet och tittar på det skriptet. Okej. Det förra skriptet definierade upp en button, la på en listener och en funktion och laddade den där scenen. Här är det mycket saker som vi behöver igen, så jag väljer snabba sättet att programmera, det vill säga kopiera. Vi vill ha en public button to menu, kallar vi den där knappen. Jag fortsätter att kopiera i startfunktionen. Så vill vi ha något sånt där. Vi vill ha namnet på knappen. Som är to menu. Och funktionen som ska köras är go to menu exempelvis. Jag vill ha en funktion som ska se ut ungefär på det där sättet. ska heta Go to och Den ska öppna scenen Menu. Det där gick undan. Så kan det göra ibland när man kodar skript. Jag vill i alla fall använda mig av user interface saker för att kunna definiera min button. Jag vill använda mig av Scene management saker för att kunna ladda en scen. Funktionen som jag vill lyssna efter eller knapptryckningen som jag vill Lyssna efter är en funktion som ska köras som heter Go to menu. Och den funktionen ska ladda in scenen Meny. Sparar det där, återvänder till Unity. Och vi har nu gjort en knapp som är ofantligt vacker. Vi tar väl och sparar. Då ska vi se, scenen ska vi spara. Där och vi hoppar till vår meny och kör menyn. Trycker på level 1. Vi kommer till level 1 och om jag nu trycker på menyknappen händer ingenting. Vi har ett felmeddelande. Object object. reference is not set to an an instance of an object. Vi börjar kunna det där felmeddelandet. Det där betyder ju att vi har en knapp som vi inte har kopplat till någonstans. Vi trycker på level 1. Hittar vårt skript och ser att vi har en To Menu-knapp som behöver signas till Menu. Vi sparar det där. Öppnar vår meny och kör spelet igen. Trycker på Level 1 knappen och vi kommer till Level 1. Inga nyheter. Trycker på Menu-knappen och vi hoppar tillbaka till menyn. Jättebra. I vår Level 1 så har vi nu gjort en knapp bort det där felmeddelandet igen. Jag har nu gjort en knapp här. Den här knappen vill jag använda mig av även i Level 2. Så jag markerar de saker som finns i Level 1 som har att göra med den här knappen. Copy på de här grejerna. Hoppar till Level 2. Och säger Paste. Jag har nu även på Level 2 fått en knapp med rätt eventhanterare. Vi sparar. Och kör det där. Jag trycker på Level 1. Vi kommer till Level 1. Menu, hoppa till Menu. Jag trycker på Level 2 och vi kommer till Level 2. Och Menu-knappen kan ta mig vidare till rätt ställe också. Låt oss nu säga att eh, vi vill på något sätt när vi hoppar till Level 1. För om vi tittar på hur det här såg ut så Studsar vi rätt in i level 1. Jag skulle vilja att den här animeras upp i hörnet på något sätt. Hur gör vi det där? Faktum är att det är ganska enkelt. Vi tar och markerar vår knapp som vi har. Där har vi våran image. Den här imagen, den vill jag ju kopiera och placera även på scenen. Men jag behöver ju inte använda mig av hela knappen för det där. Allt jag behöver är ju själva bilden. Så. Jag noterar var bilden är. Minus 400 och 200. Hoppar till level 1. I vår canvas tar vi och lägger till ett user interface image. Imagen som vi vill ha kan vi döpa om till level 1. Den här ska positioneras ner till. Den ska vara på minus 400 och 200. Bilden vi vill använda oss av är level 1-bilden. I na native size. Det vill säga 403, 403. Nu finns den här bilden på samma position samma position som den gjorde förut. Den här vill jag nu animera. Jag vill animera den här så att när man kommer till Level 1 så ska den här bilden finnas kvar och bild och den här Level 1-saken animeras upp till hörnet och eh, det där är inte så krångligt att lösa. Vi tar helt Sonica på vår Level 1-knapp och lägger till en animation jag gör dessutom en katalog där jag vill spara mina animationer så jag skapar mig katalogen Animations. Markerar bilden som jag vill animera. Och nu ser vi här hur vi ska skapa den här animationen. Jag lägger till en Animation-ruta och dockar i den här rutan i den här rutan. Det var bökigt. Flytta den rutan och docka i den där. Så! To begin anima animating level 1. Create an animator and animation controller. Jag trycker på Create-knappen. Jag vill skapa mig en ny animation. Vi sparar den i Animationskatalogen och det vi vill animera är ju level 1 animationen. Så, hur gör vi det? Vi sätter spolhuvudet på 30 sekunder. Och gör de förändringar vi vill göra. Jag vill skala ner bilden exempelvis. Låt. Så. Jag vill skapa en animation. Där. Rekordknappen ska vi inte glömma att trycka på. 30 sekunder in vill jag göra mina förändringar. Jag vill ha en lite mindre storlek på den där och jag vill flytta upp den i hörnet. Sådär. Minus 890 och 950 exempelvis. Ser det där ut? Rolande. Det där ser ut att vara den animation jag är ute efter. Så vi trycker på... Nu ska vi se. Här växer den så fint. Vi trycker på stoppknappen där för animationen. Där, när vi börjar animationen så har vi bilden där den var från början och sen animeras den upp och lägger sig upp i hörnet. 890 och 950 och skalas ner till 03. Strålande! Hur ser det här ut nu då? Ja, för att göra det där så vet jag att vi ska inte loopa animationen så om vi går in på våran Level 1-animation och trycker bort loopningen på den där. Sparar våran scen. Hoppar tillbaka till menyn. Och kör vårt spel. Vi har nu gjort animationen för Level 1. Ska se hur det där ser ut. Perfekt! Precis det så jag sök... ville ha. När vi trycker på Level 1 så animeras den upp och lägger sig i hörnet. Jättebra! Om vi nu vill göra precis samma sak för Level 2 så hoppar vi till Level 2. I Level 2 så vill vi ha vårt bildobjekt så vi tar väl och skapar oss ett nytt... ett nytt user interface objekt. Kallar den här för level 2. Level 2 ska vara en bild. Den här bilden, ja, vad ska den vara någonstans? Vi tar väl och studsar till menyn och ser var level 2-bilden är. 400 och 200. Så vår bild ska vara dels positionerad ner till. Jag börjar med det där. Den ska vara i 400 och 200. Jag vill använda native size på den där bilden. Så där tror jag det borde vara. Nu kommer den bilden på samma ställe. Eh, när jag ska animera det här så vill jag ju veta vart vi ska. Om vi tar och tittar på level 1 animationen så ser vi att i sluttiden så befinner vi oss i minus 890 och 950. Hoppas jag kommer ihåg de där siffrorna. Jag markerar objektet. Säger Create och jag vill skapa mig animationen i animationskatalogen. katalogen och vi vill kalla animationen för Level 2. Trycker på record-knappen. Spola fram till 30 sekunder. Typ där. Och Det jag vill ändra på är. Skala ner den till 30%. Flytta upp den till minus 890 och... Ja, vad var det sen? Jag har glömt den exakta siffran. 940 måste det ha varit. Ungefär. Stänger av animationen eller inspelaren och tittar på den där animationen. Ja. Det är ungefär som jag hade tänkt mig. Bara det där. Hoppar tillbaka till vår meny och kör en liten provkörning av det där. Ja, Va? jag provkör. Jag vet att jag glömde en grej. Level 2 animationen ska inte loopa. Sådär. Nu lär det här funka lite bättre. Så! hoppa tillbaka till menyn. Trycker på Level 1 och den animeras fint. Trycker på Level 2. Och även Level 2 animeras fint. Allting fungerar fint. Strålande. Vi har nu lyckats att eh, skapa oss eh, Buttons. Vi har skapat images. Vi har gjort images som är logotyper. Vi har gjort eh, images som är hela bakgrunder. Vi har gjort eh, buttons som använder sig av eh, Sprites för att ge utseendet på våran button. Vi har gjort skript som kan hoppa mellan scener och så vidare och så vidare. Vi har till och med animerat lite grann. Jag kallar det här för en bra dag. Det var allt jag hade tänkt att vi skulle lära oss idag, så jag tackar för mig. Hej på er!